Hej allesammans och välkommen till episod 2 utav lösereda sminkproblem. För några veckor sedan så gjorde jag min första lösereda sminkproblem när vi pratade om bland annat smink som aldrig håller på näsan, fula porer, torra underögon och massor mer. Den videon är länkad här nere, så att om det är något problem som ni vet är att ni vill ha hjälp med, så glöm inte bort att kika på den första hand. Sedan jag gjorde min video så är det ganska många som har gjort det här, men det hindrar ju givetvis inte mig. Ni har bett om en omgång nummer 2 och det är precis vad jag ska ge er. Någonting som jag har fått väldigt mycket frågor om den här gången är bas. Det är allting ifrån mitt smink håller inte till, mitt smink inte fint till, basen krackelerar och så vidare. Jag har printscreenat en del som har liksom, som jag har fått många frågor om. Också några som har varit väldigt specifika som jag kan hjälpa er med väldigt väldigt snabbt. Så jag kommer helt enkelt bara att gå igenom dem en och en och köra på. Så jag hoppas ni är taggade på det här och nu skjuter vi inte upp det mer utan vi kör igång. Det första som jag ska hjälpa till att svara på är: min foundation lägger sig i rynkor och framhäver dem. Så är det. Jag vill bara säga det att det här med att smink är smink, det får man inte glömma bort. Du kommer se sminkad ut, det finns inget smink som gör att du inte ser osminkad ut alls. Och det här med rynkor är det viktigaste tipset jag kan ge er. Och jag kan visa er det väldigt väldigt enkelt där. Låtsas som att jag bara satt på min foundation nu, ingen puder, ingen concealer, ingenting. Ni vet, om ni har hängt med mig ett tag, att jag har ganska mycket, eller mycket, jag har rynkor här uppe i pannan som ofta lägger sig. Då gör jag helt enkelt så här att när jag har applicerat foundationen så bländar jag, och innan jag gör, jag brukar dra ut också, alltså nu rynkar det ju här nere, men då är det slätt här uppe. Innan jag gör minsta lilla, inte en enda gång tar jag upp mina ögonbryn, utan jag håller dem helt släta. Ibland kan jag hålla ner också så att det verkligen är slätt. Då tar jag puder och trycker. För att om produkt lägger sig i de här små skårorna eller dina rynkor, då blir det direkt pannkaka och det lägger sig i det. Det är också väldigt viktigt att inte pudra för mycket, inte använda för mycket foundation. Ju mer produkt det är på huden, du vet när det går under dagen och man du vet så, då kommer produkten att flytta på sig och därefter lägga sig i dina fina linjer. Vanliga sådana ställen är ju som sagt under ögonen, panna, såna här, de här laughlinesen liksom, och så. Och jag tycker att det är det viktigaste tipset: använd inte för mycket produkt, använd lätta produkter, inte för mycket puder, och se till att du inte sätter ner produkter i dina rynkor eller under ögonen och så. Det är samma princip som jag pratade om i förra episoden, det här med underögon. Så det är helt enkelt viktigast att man inte sätter puder när det redan har hunnit kila ner lite produkt, för det är största anledningen till varför saker lägger sig i rynkor. Nästa sminkproblem är: jag har provat så många olika foundations, men alla spricker i pannan. Vad är felet? Jättesvårt att säga utan att ha sett huden, och det sättet du beskriver att det spricker, det är lite svårt att säga. Men jag fick flera såna här frågor som handlade om att smink sitter olika fint på olika delar av ansiktet. Många av dem var om näsan just, och det tog jag upp i förra episoden. Men mitt bästa såhär grej är att om det just spricker, eller vad man nu, ja, du använder ordet spricker, då tror jag ett att du är för torr, eller så har du exfolierat för dåligt. Alltså att det ligger för mycket skräp slash alltså död hud kvar på ytan, att det helt enkelt inte ligger fint. Ett bra tips till som det kan vara utan att ha sett någon bild, du får jättegärna skicka en bild ifall du inte känner att något av tipsen funkar, ska jag se om jag kan hjälpa dig. Det kan också vara att din primer och din foundation inte clashar ihop. Den ena kan till exempel vara vattenbaserad och den andra kan vara silikonbaserad. Och det kan göra att de liksom typ skär sig lite. Tänk att du gör en bea eller en maräng liksom. Alltså förstår ni, vad ni är i köket liksom, när man ska blanda ihop saker och så skär det sig. De går liksom inte ihop, de olika delarna som man ska använda. Och det är, tycker jag, en av de vanligaste felen folk gör, att gärna spricker eller ser, krackelerar eller vad man nu vill kalla det. Så torrhet, exfoliering eller att produkterna inte riktigt clashar ihop skulle jag gissa att det är. Nästa sminkproblem är: jag lär mig aldrig att lägga eyeliner. Eyeliner är ett av de svåraste momenten tycker jag, när det kommer till smink, både på andra personer och till mig själv. Mitt bästa tips är att lära känna vad du har för ögonform och verkligen ta reda på vilken typ av eyeliner som passar ditt öga. Det betyder inte att du inte kan ha en annan form, men att lära känna sin ögonform tycker jag är väldigt viktigt. Sen tycker jag att det är väldigt viktigt att man övar på själva flicken. Och då är det viktigt att inte göra en hel eyeliner på ena ögat, sen ska man göra en likadan, utan vi gör lite här och sen gör vi lite där,
lite där, lite där, lite där. Det handlar hela tiden om symmetri, att det är svårt att härma efter, för att de olika halvorna ofta ser väldigt annorlunda ut. Medan man liksom kan jobba på att man drar ett litet streck och så ett litet streck och så, istället för att man då ska liksom kompensera hela tiden. Det är då det brukar bli raccoon eyes liksom, och dra upp i hela ansiktet. Och det är inget fel med det, men det är inte det resultatet man oftast vill ha. Så mitt enda tips är, och det är skittråkigt, det är att öva som tusan. Öva varje kväll innan du går och lägger dig. Det finns massor av olika typer av eyeliner, allting ifrån penna till dipliner till i gelpott med pensel. Hitta ett sätt som funkar för dig. En snedskuren pensel tycker jag är väldigt väldigt enkelt. Det är nästan enklare än pennan, och det, för då kan du använda vinkeln på penseln och göra ett streck där och sen ett streck där, och sen fylla i lite och fylla i lite och fylla i lite. Och jag tror att det är som sagt väldigt väldigt viktigt med all typ av symmetri, contour, eyeliner, ögonbryn, att man gör lite där och lite där och lite där, inte alltihop på en gång. Nästa sminkproblem är primer slash dagkräm. Det är två väldigt olika produkter. Smular under foundation. Jag tror antingen tar du alldeles för mycket utav primer slash dagkrämen, eller så passar de inte ihop som jag pratade om innan. Det är alltså till exempel en silikonbaserad primer kanske inte går med en oljebaserad foundation till exempel, eller vad det nu kan vara. Så det är liksom bara, det blir bara korvar av det, och som när man gör på ansiktet och det kan korva av sig lite, och det blir inget bra. Så mitt bästa tips är att försöka ta reda på om dina produkter hör ihop. Mitt bästa tips överlag är ju att byta ut en utav komponenterna, alltså så, och liksom hitta en komponent som funkar, och sen inte ta för mycket. Dagkräm ska hinna sjunka in ordentligt innan du lägger på primern då, innan foundation, och primern ska höra ihop med foundationen och inte ta för mycket. Jag kan visa, jag kan slösa lite här av det jag har. Det här är Indie Beauties. Jag tar ungefär, kanske ungefär så här mycket till hela mitt ansikte, och det är ändå ganska mycket tycker jag. Alltså om ni ser här nu när jag börjar, ni ser ju att den här går ju hur långt som helst. Det där var liksom det mesta jag någonsin skulle ta, och det räckte över hela min arm här nu om man tänker. Så därför så tycker jag att det är väldigt viktigt att man inte använder för mycket produkt, för då hinner inte produkten sjunka in, och då bara korvar det ihop sig till nästa produkt. Jag förstår inte baking under ögonen. Jag har mogen hy. Skit i baking. Baking är universums mest overhypade smink, vad ska man säga, strategi, nej vad fan heter det, smink liksom, alltså ja men skitsamma, alltså det är så överdrivet. Baking är en drag queen grej för att du ska kunna ändra dina drag i ansiktet och få sminket att hålla genom showbiz. Alltså du ska vara på scenen i timmar och timmar, du ska svettas, det ska bara rinna, du vet så. Bika är ingenting som jag rekommenderar ingen. Alltså om du inte då är till exempel drag eller jobbar inom teater och sånt och ska stå på scen, då pratar vi annorlunda. Men för en vardags eller festmakeup, alltså no need for that. Jag tycker inte, jag har aldrig bakat en kund, vi har inte bakat någon, vi lär oss inte att göra det under min makeupartistutbildning. Ingenting sånt. Så bry dig inte om bakingen är det bästa, det är för torr metod för de flesta människorna. Är du extremt oljig, och då menar jag oil slick efter 30 minuter, då kan jag kanske köpa det, då kan jag kanske förstå. Men det är så få människor, speciellt med skandinaviska hudtyper som vi är, eller som jag är, och som jag antar att många av er är, inte alla givetvis. Alltså det är ingenting för våra hudtyper, there is no need for that. Min bronzer blir fläckig fast jag slår av borsten, och det är ett bra märke på bronzen. Det här är svårt att säga, för det är svårt att veta vad du tycker är ett bra märke och vad du använder för borste. Mitt bästa tips är att använda en fluffig borste, en mjuk borste, och helt enkelt lite produkt och hela tiden blända. Inte lägga på och blända sen, utan man tar lite i taget och bländar in den i huden. För att den inte ska bli, vad ska man säga, smutsig eller kakig, så är också ett tips att du har satt ställena där du ska där du ska lägga bronzer och så. Jag brukar använda en puderpuff ofta och lägger det som är kvar från pudret när jag satt under ögonen och sånt, och lägger bara ett tunt, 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 jag kan inte point this out enough,
tunt lager över hela ansiktet där du ska ha andra produkter. Och sedan går du då försiktigt över med bronserborsten med lite bronser i taget och bygger upp den. Och inte heller överarbeta. När man bygger upp så tar man lite i taget, men man fortsätter hela tiden. Att överarbeta en bronser kan också bli att det blir liksom, man slår bort på ställen som redan är fastsatt, om man säger. Så mjuka, gärna cirkulära rörelser, om man använder något sånt här då, kanske är lite vanligare då. Och liksom jobbar in det på ställen man vill ha. Glöm inte upp i hårfästet som jag har gjort idag. Yes! Min hudvård behöver sjunka in i 2 timmar innan jag kan sminka, annars fult. Vad menar du med fult? Att det kakar sig, att det korvar sig? Alltså, vad är problemet? Oavsett så har jag några grejer. Vad använder du för hudvård? Det låter som att hudvården är lite tjock för att vara på morgonen. Jag har en väldigt återfuktande och tung hudvårdsrutin kvällstid, men på dagarna använder jag bara oftast, alltså på morgonen, rengöring, toner, ett serum, en ögonkräm, en dagkräm, kanske en exfoliering ifall jag inte gjort det på länge. Och det går jättefort, och det är väldigt, det är inte speciellt tjocka produkter som, utan de sjunker in fort. Jag kan oftast gå, på sekunden jag är klar i badrummet, så går jag till sminkrummet då som är liksom 10 meter bort. Och sen är det, har det sjunkit in tillräckligt att jag kan göra mitt smink. Det är ju svårt att veta om jag kan ge några råd, men mitt råd är att du kanske har en lite för tung hudvårdsrutin för att vara en morgonrutin. Kanske? Mitt sminkproblem är att få en återfuktad bas. Och här är också frågan vad personen i fråga menar med en återfuktad bas. Som ni vet, när ni har tittat på min hudvårdsvecka kanske, hudvård för nybörjare bland annat, så pratar jag om att alla människor behöver återfukta sig, alla människor behöver exfoliera, alla människor behöver ta hand om sin hud. Jag tycker att 5 steg är lagom. Jag länkar den videon här ner, kanske här uppe i cardet med. Men det viktigaste av allting är som sagt att återfukta från start. Om man vill ha, jag vet inte riktigt, hon menar att hon vill ha en återfuktad bas. Pratar vi hudvårdsrutin, så har jag både min hudvårdsrutin här på kanalen som är för torr hud, eftersom jag har torr hud, och jag pratar också väldigt mycket om det här i min hudvård för nybörjare, så kika där i så fall. Om du menar med återfuktad såhär glowy, fräsch, lystrig hud, då är det inte matta produkter, lite puder, mycket highlighter och en bra återfuktande spray efteråt. Så svårt att säga vad det är du menar. Återigen, kom gärna till mig, skriv igen om det är så att ni vill ha ett mer genomgående grej. Men det är väldigt, väldigt viktigt tycker jag att ta hand om huden innan, för då kommer sminket att sitta bättre, det är bara så. En utav de sista är, hur får man till en fin ögonskugga utan att det blir en stor klump med färger? Och mitt bästa tips, om ni har tittat på några av mina videor, är att jag, oavsett om jag använder en kladdig bas eller inte, så, jag tar bara en borste här, det här är en från Morphe. Det är helt enkelt att jag placerar färgen där jag vill ha den, och sen bländar jag inte all over, utan jag bländar försiktigt i kanterna utav den färgen. Sen lägger jag på en färg till och en färg till och bländar liksom. Jag gör klart en färg mer eller mindre helt innan jag går vidare till nästa. För att jag vill inte, alltså om jag använder till exempel grönt och rött, så kommer det ju bli bajsbrunt liksom om jag bländar ihop dem för mycket. Men jag kanske fortfarande vill använda grönt och rött ihop, så då får man vara försiktig, så att man försiktigt bara bländar mellan kanterna. Man liksom lägger färg, färg, färg och färg, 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 och sen bara försiktigt i mitten. Inte liksom, nu ska vi blända överallt, utan jag tror att det är väldigt, väldigt viktigt att man går steg för steg. Jag har tänkt att starta upp min nybörjarserie snart. Jag tänkte att vi skulle börja med ett half cut crease, för det är ju, det är en sån här typ av look som jag har idag. Det är min typ av favorit. Då kommer jag gå igenom det här med färger och form väldigt, väldigt mycket. Men som sagt, det viktigaste är att man tar dem steg för steg och inte för stor borste med för många färger och bara går crazy all over. Den sista frågan som jag tänkte svara på idag är, i slutet av dagen så släpper mitt smink något ofantligt mycket i T-zonen och lägger sig i porer. Pordelen pratade jag om i min förra sminkproblem. Det här med att vara oljig, det tar jag också upp som jag pratade om innan i hudvård för nybörjare. Och att vara oljig, man kan ha en oljig hudtyp, och då ska du vara glad över det. Du kommer se mycket yngre ut än alla andra i din ålder när du är äldre. För att en oljig hud betyder också att den är mer återfuktad. En torr hudtyp kommer att se äldre och bli rynkigare snabbare.
hur som helst, att använd inte nermattande produkter i din hudvård är mitt bästa tips när ni är oljiga. Att strippa huden för mycket, oavsett hudtyp, men nu pratar vi olja då, det gör att du producerar mer olja. Mitt bästa tips är att köpa dig blotting papers, alltså någon typ av paper då som tar bort överflödig olja, och sedan ha ett puder med dig i väskan som du bättrar på när du ändå är på toa eller sådär. Så att det där med olja är jättesvårt. Det gäller att hitta produkter som passar ens hud. Jag vet att det är en hel djungel med massor av foundations och sånt som man kan använda, men det finns jättebra foundations för jätteoljiga människor som kommer hålla hela dagen, om du bara har de här små trixen och får bort oljorna innan den till exempel börjar att luckra upp din foundation. Jag hoppas att jag har hjälpt några utav er idag. Det är alltid kul att göra såna här videor. Vill ni ha en del 3, glöm inte bort att säga det. Lämna en kommentar innan ni går så att jag vet att ni gillar den här typen av videor. Oavsett så önskar jag dig en fantastisk dag. Ha en jättebra dag, alltihop. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!